God kväll bästa tittare och riktigt varmt välkommen till Pedersur TV. Idag så firas ju nationella veterandagen för att hedra Finlands krigsveteraner. Och dagen till ära så ska vi ikväll få höra fyra veteraner berätta om sina minnen och upplevelser från vinterkrig. Upplevelser som de delar med så många där, säkert då med några av er som skådar ikväll. Det här programmet är hela 1 timme och 53 minuter lång, så först 5:09 så ska vi få se ett program av Malax TV. Och här handlar det om Sundombon Hasse Martin som har varit dansbandsmusiker i 30 år men som nu har för avsikt att lägga av. Mest känd så är väl Hasse från sina 20 år inom dansbandet Tommus. Men vi ska börja med någonting som är viktigt att vi allihopa, kanske speciellt vi lite unga, tar del av, nämligen vinterkrig. Bästa tittare, jag sitter vid nu två pojkar som har virkpojkar åtminstone och vi ska nu försöka göra en liten sammanfattning om saker och ting som inträffade före vinterkriget och då egentligen det mesta så kommer nog till rör sig om politik och den politik som var rådande före vinterkriget och läge i Finland också har det in. Och du minns ju säkert just att vi var att i åldern 10, 12, 14 år. Finland hade upplevt en ganska tunga tid för det. Men läget förändras betydligt undan för undan. Och småningom arbetar Finland sig ur till depression som var väldigt hård i hela världen. Och ekonomin vart bättre i Finland. Och helt enkelt, vi vart ett land som de kunde börja räkna med. Ett land som stod på kanten sen, kanske ibland lite för mycket. Men i alla händelser, jag tror att det var ett tillfälle som skulle ha gjort väldigt mycket åt Finland och framtiden om vi skulle ha fått fortsätta. Vad säger du om det innan? Skulle det ha varit bra att vi skulle ha fortsatt på samma? Eller var det bra som vi vart? Nej, jag var för bra som vi vart. Men det skulle ha varit väldigt bra om vi skulle ha fått fortsätta så, som vi var. Så vi var en 14, 15, 16 år och gick i skriftskolan. Det var det jag tänkte på. För att det var nog en tid då Finland utvecklas väldigt bra efter depressionen. Mm. Och allt var på framåt. Men det blev besvärligt i vårt Europa. Därför att det finns två stora antagonister. En för kommunismen Stalin och en för nazismen Hitler som båda ville äröra världen. Och det var ett stor skada för oss och inte bara för oss utan för alla övriga länder med som var inblandade. Det minns du säkert bra. Säkert och vi får ju nog lugnt konstatera att vi lämnar i kläm mellan stormakterna till det. Lilla Finland var inte beaktat på det sättet som vi skulle ha hoppats och trodd. Men det var ju väldigt oroligt ute i världen för Hitler hade ju så stora fordringar och hade ju en tuka aptit som ju aldrig var tillfredsställd. Och du minns ju säkert rej på 1938 hur besvärligt det var för Hitler hade ju fordringar på både det ena och det andra. Han skulle förstora sitt imperium. Och så var det ju församlat till ett möte från England, Frankrike och naturligtvis Hitler. Det var Daladier och så var det ytterligare Chamberlain. Så var det. Och vem minns inte att de kom överens högtidligen och avgav sin kommuniké. Och Chamberlain sa att det här betyder fred i vår tid. Kommer du ihåg? Jag kommer ihåg, men de misstod sig väldigt på Hitler för att han narrade dem så långt och kunde. Först och främst hade jag erövrat Österrike för att alla tyskar skulle förenas till en stormakt och det skulle bli den ledande makten i hela världen. Jo. Och det här gången så narrade man ju. Hitler var bra att tala och han var inte bara för publik. Det verkar som att han ska bli minst lika effektiv och klurig då hjälpte lura sina
jag tänkte säga medarbetare, men det var ju inte, utan det var ju direkta motståndare nog. Men i alla fall, det var nog början till det som småningom var till slut i Finlands del. Jag tänker på Finlands fred. För det var ju fortsättning på ett enand. Nu vet vi vad Hitler håller i sig fortsätt. Och så kommer vi ihåg någonting som inträffade 1939 och det var i augusti. Jag tänker på Ribbentrop-pakten som slöts i Moskva. Mm. Jag undrar vem som varit mest lurat där. För de lurar ju på bara förstås. För Hitler har ju sällt ner västmakterna. Men de inte alltid bara kunna ingå bunkalag med den. Hur kunde det gå? Kan du förklara det? Ja, ser du. Saken var ju att Hitler ville ju bekämpa kommunismen och Stalin. Och så vände sig först och hand till västmakterna. Men de vägrade komma med. Men han lurade dem nu genom att ta kontakt med Stalin. Och gjorde den här non-aggressionspakten, icke-angreppspakten. Och samtidigt så kom det ju att det är upp Nordeuropa, eller hela Europa egentligen. Så Hitler sa, det här får du ta om jag får ta det här. Jo. Och då, nu redan så kom Finland i farozonen. Därför att Hitler lovade Stalin att du får ta de baltiska staterna, vi delar Polen och du får ta de baltiska staterna och Finland. Bara jag får ta de övriga. Och det här gick Stalin på. Jo, och fortsättning så vet vi. För det var ju inte länge bak ett. Då är de varit kallade till Moskva från Finland. För det var ju fråga om att de skulle utvidga sitt område, jag menar Sovjetunionen. Och vi sände en delegation till Moskva. Och det var till fruktansvärda underhandlingar. Och det var ju endast en part som var menad till ge ett. Det var en part som hade rätt. Och det kommer det fram i det som alltjämt har kommit fram. Att de starkare makten får nästan säkert vilja sen fram förr eller senare. Vilket ju varit senare det här gången, men nu var ju händelserna i förväg. Jo, därför att de hade ju delat på Polen. Och Polen, tyskarna gick in i Polen 1 september. Och ryssen kom 2 veckor efteråt. Och så hade de delat Polen på 3-4 veckor och det var klart. Och så vände ryssen sig till baltiska staterna och började underhandla om baser. Och de baltiska staterna gav efter därför att de såg inte möjlighet att klara uppe. Och så småningom så tog de ju allt sammans. Och det var då som de kom, Finland var kallad till Moskva. Jo, det stämmer. Det var november. De kallade tid. Ja. Och så, ja, det var hemska tider i tiden. Men det var det märkliga. Inte när trodde att det skulle vara till krig. Till och med de som underhandlade var övertygade om att ryssen bluffade. Att det var inte några sorters risker utan tanken var den att Finland skulle skrämmas. Så det utan vidare skulle ge ett och de skulle få sina baser och gränsen flytta på näset. Men nu var det allvar bakom. Men det ville inte vår underhandlare trona. Ja, visserligen var det nog de som trodde. Mannerheim till exempel. Han visste ungefär så som gammal rysk officer. Mannerheim var medveten om att det här, men det här politikerna såg inte så väldigt allvarligt helt enkelt inte. Men det slutade nog på det sättet så att Stalin sa mer eller mindre att det är ett nackstyrt folk och att nu får vapnen tala. Men det var trots allt lugn en hel månad nästan efter det här. Och Finlands folk och till och med officerare började säga så småningom att snart slipper ni civil. De som var ute vid fronten och höll på med befästningsarbete. Men så vet vi vad som hände i slutet på november. Ja, det var hemskt. För de uppsade ju någon aggressionspakten utan vidare några dagar före. Men krigsförklaring gav inte, utan det anföll direkt. Vad berodde det på? Sen de så säker, eller var de så styr i korken så de struntade i alla avtal? Ja, Stalin kunde strunta i alla avtal. Han hade sitt klart för att det var planlagt på ett sätt långt på förväg att Finland skulle erövras enligt överenskommelse med Hitler. Och de hade ju till och med gjort namnskyltar och allt klart för alla gatunamn i Helsingfors. Så de hade lastat på lastbilar som stod färdigt på Karelska näset. Och inom 2 veckor så skulle det här vara utsatt på olika strategiska punkter i Helsingfors. Så var läget.
Allt var planerat. Ja, men nu är det otroligt att en sådan fredsälskande nation som de kallar sig själv handlar på det sättet med sveg. Det är någonting som är otroligt, men ja, jag ska inte säga något för jag kunde säga någonting styggt då. Men det sades fek och det var ju precis det som det var frågan om, ja, helt enkelt. Ja, allt var förberett och allt var planerat. Och det här ryska krigsmakten skulle helt enkelt ge Helsingfors och Finland och Stalin på hans 60-årsdag. Så var det planerat. Så var tanken, jo. Men oj, var det ofel. Men tänk att soldaterna i det här fruktansvärda Tjörde klarade sig på det sättet som de gjorde, trots att de var rot beväpna. Jo, jag var berörd med beväpningen. Ja. När Finland alltså mobiliserade så var två divisioner helt och hållet utan militärkläder. De fick ha egna kläder i första hand. Det var modell Kajander. Ja, och två divisioner betydde att det var nära 50 000 man, jag säger, men för närmare 35-40 000 man. Ja, det stämmer. Och det vapenförrådet var ju synnerligen svagt. Vi hade ju gamla ryska gevär från 1800-talet och kanoner och artilleripjäserna var ju från samma kedja. Jo, då påstod de att vi var tömt i som anfull, märk väl, att de kunde gå så långt i sitt bedrägeri. Jag undrar om omvärlden faktiskt skulle tro det. Nå, inte trodde det är riktigt, men du vet, i krig och kärlek och politik och allt sånt så ju... Så är allt möjligt. Ja, men tänk då sa en sak som Noas lejer med många gånger med en viss, ja, en stor häpnad. Finland fick ju otroligt sympati från att få sig praktiskt taget hela världen. Men det materiella hjälpen, det kom nog faktiskt i bakgrunden. För det var ju ganska lite som kom, ja, visserligen kom ifrån håll och kanter. Men det hände ju aldrig framna. Men sympatin fick de och de fick ju otroligt. Men vet du vad jag tror var mest bärande och ha sympatin som faktiskt gjorde mest verkan, åtminstone på de som underhandlade med Ryse? Jo, det var den till tiotusentals som ställt upp i Helsingfors för de for med tåget i Moskva. Och Langs ett järnväg så var det samma uppslutning och de talade och de sjungde och det finns att folk var med. Men inte hade ju ni några vapen till get i heller. Nej, hade det. Vi fick ju så småningom sen från Sverige. Men Sverige har så lite till ge. Och svenska krigsmakten och svenska regeringen och riksdagen. De ville ju inte ge något, för det skulle vara neutralt förstås. Som vi enade, ja. Ja. Kriget utbröt alltså den 30 november 1939. Och vi får nu närmast höra fyra veteraner som deltog i vinterkriget. Eller var med i vinterkriget. Berätta. Albert, du bodde hela livet på Hapbacka? Ja, förutom de där krigsåren som jag var ute. Mm, ja, ni var jordbrukare eller? Ja, jag var jordbrukare. Var ni från var det frun var? Hon var från Kakkuri Larsmo. Mm. Och hon heter? Berit, född Westman. Nå, vad ni hade för barn då, eller vad har ni för barn skulle jag säga? Ja, nu är tre pojkar. Mm. Så vet du, då är vi kommunpolitiker. Ja, nå, hur han kallar det. Jag kom nog med dig ganska tidigt. Först var det helt taxeringsnämnde, beskattningen alltså. Så var det väl skolnämnden och fullmäktige och styrelsen. Och. Så nu har jag ju haft några. Vet du nå ungefär hur långa tid det var? Ja, sammanlagt till 16 år i fullmäktige och 14 i styrelsen. Mm. Och jag var ju då inom Purmo kommun. Ja, jag var 4 år utav här så i styrelsen i Pedersöre.
Ja. Där så han har varit sammanslappning. Mm. Ja. I styrelsen var jag då sista perioden här som ordförande i styrelsen. Ja, nu, idag så ska vi tala om det som var för länge sedan, nämligen vinterkriget. Hur läs känns det nu? Då är vart och er? Ja, nu är det nog bara minnena kvar, inte hemma egentligen. Mm. Det får man leva med. Nu här började du visst med att du fick som att du skulle i militären. Ja, och det var i september. 8 september kom vi ner till Sveaborg. Vi var 8 från Purmo, 3 från Essi, så vi kom till 9:e kompaniet i Nylandsregementet. Och där var vi ju då en tid. Men att det började bli mobilisering då, så att det var ju omkringliggande skolor och samlingshuset, så kallas ju reservisterna in, och vi fick ha i uppdrag då att köra ut med förnödenheterna, både persedlar av olika slag och ammunition och dömvillagren som fanns i Helsingfors. Det visade sig att Finland var dåligt förberett på krig. Så till exempel de kläder vi har, så måste vi avstå både mantel och vapenrock, så vi lämnar kvar med en sommarblus och ulletröja, fast det blev ju vinter och kallt. Och de väntar ju att det skulle ju bli några svårigheter. Men inte var det ju säkert på hur det nog skulle vara, så vi var ju utflyttade till Järvenpää emellanåt. Men vi kom ju tillbaka då till Sandhamn. För resten av regementet, Nylandsregementet, så bildas ju då till första brigaden. Det kom ju den kontingent som har varit in ett år och varit inkallad på nytt, och resten då utav det äldre så bildade till första brigaden, och det kom ju utifrån då med de första, i synnerhet av svenskarna. Nu är i alla fall då 30 november, strax efter 10, så börjar ju alarmsignalerna tjuta där, och inte ens befälet visst vad det betyder heller, utan det verkar vara oroligt. De kallade oss till en övningsplan där som kallas för Sahara. Det var några sanddyningar där. Och där försöker de ha lite utbildning med oss. Men strax för 11 så hörde vi då ett väldigt dunder. Och det var ryska flygplan som kom rakt över oss, som for till Helsingfors. Flera bombplan, jag vet inte hur många det var. Och bland det så fällde flera utav planen bomber över kasernområdet, så flera kaserner blev träffade, bland annat matsalen så fick full träff. Och det var ovisst hur dagen skulle sluta, så vi samlades in i skogen, och där har varit en avverkning, så det var mycket ris. Så byggde vi riskojorna, vi måste vara där på natten, trodde vi då. Men genom att det var nära till mat, så började någon söka sig till kasernen om det skulle finnas något att äta där. Och det visade sig att fast den matsalen var riktigt sönderbombad, så i köket så var grytorna hela, och det var gott koldolmar som vi tog med till riskojorna där vi låg, och det räckte bra åt allihopa, så vi åt. Så jag brukar tänka på när vi får koldormar efteråt i livet. Ja, det var i Sandhamn i riskojorna då kriget började, och vi åt koldormar. Runar, du visst
från Pormos det från begynnelsen? Ja, jag är ju nog. Pormo har rätt hem från Åland. Vet du vad Åland är då? Ja. Ja. Där är hörna jag och hem till Börmeå. Ja, på 37 så då flyttar vi från till det här till 60, till Buggar som vi kallas. Där öppnar vi butiken då och börjar handel där. Ja. Var du gift och rej? Ja, och rej var vi gift då. Vi gifte oss på 36. Ja. Så då jag har varit inkallad så han var ju Torvald. Som du, jo, du kände ord. Han var ju född och det var mellan två år och två ett halvt år. Jo, någonting var så då. Då kriget började så jag var inkallad så. Nu har varit i fara och lämna familjen då? Det var ju så bra förstås. Äldre män, det var inte någon annan. Han fick lov att fara bara. Jo. Men ni hade samling någonstans till först? Jo, vi kom ju till Sisbacka då. Till det här som de kallar till samlingshuset. Som var hade in så jag var inte Pormogården då. I det gamla samlingshuset där samlas vi då till börja med. Och det här, jag var ju på dagen och då fick vi utrustning där och allt då. Och så får vi ut på kväll till Bennes station då. Så. Och någon gång på kvällnatten då kom jag inte ihåg vilken tid tåget fortsällde så då kom vi ut i Vasa till början med då. Och vi var inkvarterade på handelsskola då, handelshögskola, jo. Men hur många dygn vi var där tycker jag inte riktigt kan minnas, men inte var vi någon längtar heller. Så då får vi därifrån och till Åbo. Och var nog en kvarter lite utanför Åbo stan, det började med. Men så senare så var vi flyttade nog riktigt in i stan. Och vad det egentligen var fråga om kunde ingen av oss då ännu veta, men minerna blev allvarsamma när skarp ammunition jämte dödsransoner utdelades i samband med att vi gjorde oss klara för att uppbrott igen. Den mörka senhöstkvällen tågade bataljonen i sin helhet till den åldriga domkyrkan. Vi var i Åbo då. Där ingripande andakt och allvar präglades med där gudstjänst tillhölls. Knappt har många någonsin tidigare ljudit. Knappt har sången någonsin tidigare ljudit så starkt inom den helgade doms gamla murar som denna kväll. Vår Gud är oss i en väldig borg tonade ut över nejden från kyrkovalven. Och en stor skara människor samlades utanför den och såg utmarschen som gick genom stadens centrala delar till militärplattformen. Militärmusikkåren spelade hela vägen och en synnerlig förtätad stämning lade sig över hela staden. Det var den första trupp som man såg lämna staden mot ett av många annat, nämligen österut. Den ungdomliga iver som kanske behärskas av sin tid byttes till eftertanke och begrundan. Och litet var av oss började i vårt inre inse att allvaret mer eller mer trädde in i bilden. Men alla hoppades vi att ödet skulle vara oss
bevågad och skog. Skogna land och folk från förintelse. Arne, du sa att du har lagat det här stolen som du sitter i. Ja, jag har lagat under fortsättningskriget det här. Med båda två. Jag har lagat en på en mindre åt pojke som vi hade. Så det var fler som försökte med det här. Och åker söder och så var det en talare från Pormo. Så vi började med det här. Det tidsfördriv det här. Så det lades vart det. Då, det här. Jag får ju en tid med det då. Ja, här var ju under fortsättningskriget. Ja. Men idag så ska vi ju funda lite om vinterkriget. Vad gjorde du i hemrättet för jag var i kriget? Jag körde lastbil för vinterkriget i Bettby på Soja. Som det hade Lindström Soja. Stenbäck hade ju. Så jag körde lastbil så där. Och då hade det varit kalla ute det, som de hört till Metsja också. Jag har ju kallat ut mig förr till dina på höst. Men jag kom inte med något av en. Och jag tänkte att jag skulle slippa undan, men inte slapp jag något heller inte. Det var ju så det här, vi tog ut bilet och så samlades ju till det. Och på dem och lastbilar och bussar och jag reser. Och vi skulle få klockan två på natten fast det var en krig och en som vi starta från Pormo och bodde till Vasa med den bil. Till Fiskahamnen. Det var samma tid som kallade den bil Eldersjacki. Så jag hade norska Stenbäck med bil jag. Och där har kommit tillbaka när han då. Och stypa och lämna till det vila ner med det. Samma. De skulle vilja ha mig till lämna köra i bilen då. Då jag kom dit i Vasa, men jag sa inte att jag faller ut när jag så vill jag bara hem jag har med det. Men på som sätt så armast jag på det, men det var nog så jag kom hem då. Då fick jag börja söka ett nytt arbete i det så då byggde jag Östern Lidsjö så då. Började vi på att jag hade broder men var där och någon annan så då. Vi pedade då fram med Bennes jag hade en sån väg i vad det är då. Till Östernlid och i arbetet. Men till sist så hyrt med en gammal till det då. Men nu var det så då. Ett lördagskväll då jag kom hem så då. Då skulle jag måste peda det motade Albert Wernström så då fick jag papper på att jag ska fara av. Rundaskväll i halv fem skulle vara i Kolby vid järnvägen, vid stationen. Och det är min sedan hon hade bilen som var och susade till det innan då. Det var så kallt till det innan. Ett krig har börjat då. Det var ju riktigt börjat då. Första dagen till det innan. Vi skulle vandra det 3 december till det då. Och klockan var halv nio sånt tösta till nahan då än så. Kalt var det, men det var där så har det väl bara kom tåget. Jag tänkte vara till morgonen när vi kom också till Vasa och till det. De hade ju stått där på flera ställen och flyttat och rullat till. Nu tar vi nog vart och då mitt alls då kom det då. Då skulle jag hade lastat och då hästar i vagnat och det. Det var det 6. Hästar i vagn. Och det skulle vara 2 stycken med. Jag hade en med mig från. Han var nog från Kåvjåki. Jag minns inte förnamnen Brännhöjt, jag minns jag. Och vi skulle vara till det lag med hästar i vagn. Och det var ju då kriget jag började så det var ju flygalarm och det var så de hade då länge vid stationen för vi väntade upp. Så det var så 3 dygn när vi var i vagnen med hästar till det. Vi slapp ju ut i Milla förstås. Så det var ett ställt i det.
den har frisk blod, för det var inte så bra till det. Det var råkort med det då och skila till det blev vallna. Så det är med sig hästar. Då är nog... I sist kom oss till Tinan så kom vi... Vi visste inte när han till det var vi kom heller. I Tinan var Mörktalstandre, Viborg och allt, men... Men vi kom till en station som hette Sommi. Det är där skulle jag loss då. Det var bra med sig hästar, för det är vagnar, men så när hon med sig det var. Då skulle jag ha tre kökar av hästar till den här första kompaniet. Men då var mitt namn var så jag skulle ha en annan kompani till det. Men så kom Iva Finell till det. Då sa jag, det är bra saker vi ska ordna så du kommer till första batteri. Och så gick jag. Det var nog arbetssamt det att vi lossade i mörker. Och då ändå var det så det... Det var kom med den tid som vi var kvara, kom den med djur emot säkert så skulle last tillbaka till på tåget vet och djurer sig inte ändå. När jag var ju till sist så kom jag dit och sen började jag råg det här Esse och Pornbova. Jag kände ju inte så mycket Pornbova då inte det. När vi låg upp tältet i det skoget då, det är ju det var annars en stora gårde innan. Och vi var några dagar till innan då så det tog inte längre. Det kunde vara börja höras till det. Jag just kommit in om det var ett år som de kom från Åbåt och Ärminne och bandet hade vid det så. Det här, jag hände för det med allting som hjälpte krig och så kom på senare. I samband med strax för jul så kom reservisterna inkalla oss som de äldre. Det var mellan 1900 födda till 1910. Och det kom med och vi blev sammansatt då den svensk bataljon i JR61. Och för att vi skulle vara lite bättre beredd på att fara ut i fronten så fick vi fara hem och hämta kläder. Jag och Herman Willbacka och herr Werner Sundström var samtidigt hemma. De stupade ju båda i kriget så det var ju sista gången de fick se det i livet. Nu efter en, ja vad kunde vi vara i mitten av januari. Så blev vi uppbrott för då skulle vi till fronten. Och ja, för det här så var jag uttaget till Häskar. Och vi var utanför en stor herrgård och väldigt stor stall. Dit samlade hästar som bataljon skulle få ta. Och där valde vi ut då hästarna. Olyckligtvis, vi unga så fick lämna när reservisterna tog först. Så hästen som jag fick så... Sluta riktigt olyckligt för att ha varit, vad ska jag säga, duglig för att vara ute i krig utan jag hamnade illa ut när vi sist och slutligen kom till frontavsnittet. Men just det, det var hästkar, hur är så här jämfört med det var vid fronten hela tiden? Ja, nu, det är nog mycket som sa det här, så det var bra som fick vara hästkar. Men det här, det tänkte inte på när var ansvarig hade hästen. Vi var ju två som var rädda och var varna hårt. Jag fick ju kast mig dit och var naga med att då skulle jag tänka på det hästen då var rädd att ta mig. Så vi hade ju svårt med det innan, vi som hade hästar. Och som var rejsmän så vi var något som då vi kom fotade ifrån då vi marschade och liksom. De hade sig kört i bara. Men vi hade ju hästen som vi skulle ha hand om. Och då skulle ha till att äta hela tiden mat och häst. Men då skulle försöka underut här. Vi var rosa ute att hästa på vinterkriget i en tur och så. Så då fick vi en dag och fick vi då, det var ordlingat i det. Och vi kom till en lördag där det var halmtasigt. Och det här,
Och vi tog bort det som var mörkast i det harmi och rågharmi. Och så att vi kom till det som var ljusare. Men nu var det rågharmi, så nu var det homo och höst. Jag vill ju vara så det är remenskolon som suttit i förr. De hade ju hästar, de tog mat åt sin hästar. Så det var ju lite sämre vad vi fick titta åt vid stånd och så fick vi just nåhär där. Men de hade ju någonting som skulle brandas till det. Så hade det inte jag fått namnet på nu som var någon sorts. De rör om och lagar så de fick åt dem till det. Men vi fick ju inte vattnet till så brukar röra åt dem i snön. Det var så. Någon sorts fod det var det till. Det liknar som en cellulosa och kallade det till, tror jag. Det var namnen jag hade till, men det fick vi laga åt dem nog. Men nu var det hungrig på en gång hösta säkert. Bland annat då som jag skulle se till att de hade ammunition och fört det från ett lager då. Och samtidigt då jag kom tillbaka då skulle jag ha såra och stypa. Mm. Så det var en annan ormobo bland annat. Det var ju Arthur Stovist, som bodde i Jakobstad och Leverén. Han var likadant. När vi var till JSB, en annan kamrat och jag, vi var bort med några stupa och vi lämnade dem där. Likadant som att stapla ben så staplade vi det här stupa. Så det var ganska mycket. Och så är det ju, vid köket skulle ju alltid vara hästar och de måste ha tur ut maten. Och så var det ju, infanteriet hade ju inte något unga vapen som behövde köras. Granatkastare, de hade ju hästar nog som kört deras ställningar. Men i artilleri så används ju hästar riktigt. Väldigt mycket för att det inte hade ju motoriserats som nödvändigt utan det skulle vara med hästdragning. Det måste ju vara ganska hårt i slipp, alltså färdaset som det var mitt i vintern. När ja, det var det. Tungt last då. Tungt last och djup snö. Och så tältarna skulle ju man ha med. Det är ju inte sagt att man kom i kors och rastade utan det var ett slåttälte, fast det var djupa snö bara. Så gå tramp först och lägg ordentligt ris och lägg upp tältet och kamin mitt. Och ska ligga på det risbett och eld i kamin och söka ett något torrtallar eller torrträd som man skulle få ihop sådant till ved. Det var så var livet under kriget. Hur hade ni med maten och tog ett så? Ja, nu då var som mest oroligt så det kom inte så ut i linje med mat heller och inte fick vi fram någon mat till det utan det var nog flera dagar som inte vi hade mat i det. Nu det här skulle jag på morgonen då skulle jag fara till jag skulle ha vatten till fältköket så får jag tid och så. Det finns sådana hästar. Tre hästar har försvunnit i den här då. De hade två som kom med, men det var från Sorv, de två. Och då var det en häst kvar till det och så. Och jag såg nog strax och misstänkt att det inte var riktigt bra för att se hur bra ibland häst och bra grejer hade. Men jag tog och började spänna i. Och så kom jag an då. En civil herre man till det då så sa att det är min häst det här. Och jag förklarade att jag skulle behöva vattnet i fältköket. Så sa jag, no, det får du då, men då hästen ska tillbaka. Och det var nog så det var Johannes Virolainen. Det var ju det här, han gjorde gosti det. Det visste jag inte något då. Men det här. Jag hörde ju sån på allting att han var hem från Ylisommi. Det är inte ju en gång i radio så. Och det här. Jag har hört det nu sa han.
Och ett till som har harmanet runt och ringde åt en gång och sökade tala med om med det, men jag lämnade så det. Och då, de sa till att vi måste skaffa hästen till kväll då vi ska fara. Men då visste de att vi låtsade att det hade överloppshästar. Så hon gav han på aldrig då till denan då. Och for in i Lidl. Första hästen som jag fick i det så tog jag. Och jag slapp några på rödja och fober. Jag började ropa kettmissin av det. Det blev stöggård det. Så jag tänkte nu är det ju färdig, men de frågade nummer på det hästen. De hade ju annars det så de hade ju klift nummer av guppi och vann ordet. Och jag ropade nummer och fick jag fara. Och så, det, så jag klarade mig då. Så jag hade klart att vi skulle fara på kvällen. Det var ju då jag började ställa att vi skulle till det djuranfallet som skulle ställa. Det var väl 21 december hette vi fått i då. Annars var det nog riktigt omändring då vi kom dit det då. Det var ganska svårt med flyget där. Och luftstrid hade. Så vi har fått sig, det är lika varje intressant för oss att få sida vid eran då. Men det var på sån sätt farligt då det. De som jagade som försökade skjuta på den till bombranen. Så stannade så svängde ner och så kom tid åt där vi var. Så det var ganska nära till ingång på det med. Och det Arne Björk kom med. Nu vi var så tappade vi så började vi skjuta på dem till planen med geväret. Det bara så det kom och smälte allstans i skogen. Men det kom nog förbud med det. Vi fick starka vård och hon skjuta på dem. Och säkert att det gick för oss och någon gång. Det. Så det var så pass bra att det skrivit. Men det var verkligt tidsfördrivet att skåra på dem till planen fast det skulle vara rädd lika. Ja, nu får som helst om den fortsätter så var det bra, så vi får gå på kväll i mörkt riktigt till det här Marjapellen med Karlsson och Kalla och till och allt. Det var nog roskväll på natten då vi får dit det. Ja, nu, det var ju vi marschade och tog på natten och kom någon gång. Mitt i natten kom vi till Marjanpelmike. Då slog vi nog upp tältet och där fick någon att dricka och yta det. Men då måste det vara annan dag då vi kom anfall 23. Så. Ja, det var 23 december. Så vi hände inte några vatit innan så vi fick några lite mat och dryck och så. Så var det på morgonen då fick vi måndag någon natt fick vi börja ställa oss och komma ihåg där. Då hade vi skulle anfall på så fort det började vara lite ljus på morgonen så anfall men som sagt det var nog inte så riktigt lyckat det var nog så hård i motstånd i det så. Och så var det då du vart skadad hade? Ja, det var 23. Det var strax på morgonen så jag hände inte bara när länge med jag det heller. Men jag var så då. Hur lejs var du skadad då? Det var, jag fick granatser och jag bak på låret. Mm. Men det var inte så farligt sånt. Det var ju så länge bort och det var nog liksom 20 år bara så här. Eller jag gick nog rätt så fort ändå. Och jag var där Josef Fedis typ och då? Ja, det var samma granat. Jag grev i dag en tall. Mm. Ja, och vi var liksom nalligt hundgjort i tall eller fast i där. Och det började komma rapportet och rutinan. Det finns det som kom och sa hur. Ruokot i gaar varten ja myös ja styypausjakki vuosaan jo tiedä. Raka mörkkörös varttu. Menin, he fuujuudet he Josef Edi ha styypaudet ihan suvartti vel tuo aade suuraa. Jos tähän Nyström
och kronprins Jan von Hesse. Nade förlåste hörde jag inte från första kompani, men hon var ju bra under det, ja, det här vet jag inte när han det. När vi valde det innan på, i det var 20, ja, nu sa jag 21, var det väl 12 år, ja, december. Så vi valde det då, några dagar och inte hade vi någon hand förstås till gärna till det innan vi då, någon hand, innan hos köras då nere i vattnet. Och så var det ju så, började jag dras tillbaka till det då, onda för onda. Men vi det här, vi hade två med mig till det innan, jag kände inte dem till innan, kökar, vi var någon från någon annan. Han har batteri eller kompani. Så vi lämnade till sist och vi var hela juldagen i skogen. Och då var det flyget var hela in över oss. Inte hade vi någon mat själv och inte hade vi något hästa. Och vi väntade bara till att det skulle vara mörkt på kvällen så vi kunde bli fattig dit. Och till sist så var det så vi for. Titt tillbaka till det som. Ja, det var en särigen jul som firades i Karelens skogar med dess många kors och lövgravar och bunkrar. Ingen hördes klaga. Alla enheter försökte på bästa möjliga sätt skapa en sorts julstämning inför denna mänsklighetens största helg. Bataljonspastorn var i farten hela tiden under dessa dagar. Och de gamla ljussångarna sjöngs i korsor och tält, samtidigt som tankarna vandrade till nära och kära, långt ifrån fjärran, och till gångna jular under mera lysande lyckoljusstjärnor. Till så gott som alla hade julpaket i olika former anlänt, och innehållet i dessa delades mellan alla. Man smakade på varandras godsaga. På fältpastorns försorg anlände en lastbil från Viborg med nybakade vetelängder, vilka snabbt transporterades ut till olika förläggningar så att åtminstone de flesta fick sin del. Bataljonskommendören befann sig även på rundvandring denna julnatt. Önskade som alla en fridfull jul. Allt detta onda till trots. Tills det yttre var knappast någon av oss julklädd, orakade och mer eller mindre utvättade som vi var. Men inom oss kunde vi i varje fall skapa oss en viss julstämning. Många brev hem till nära och kära skrevs denna julnatt. Och säkert är att de julhälsningar med hopp om fred och frid som breven innehöll aldrig tidigare byggt på så verklig grund som denna jul. Till alla hoppades på en fred igen, så snart som möjligt, men inte till priset av ett förlorat land. Vart hamnade du då så att du kom tillbaka? Vann var ett kompani? Det var det vid det här sommaret då, eller var det lepa så. De hade flyttat sig till. Ja, de hade flyttat då. Så, jo, så det kom jag då. Det var i mitten av januari. Det var någon gång i mitten, 13 eller 14, hur jag passade var. Nå, hur var läget i sommar då? Nå, det var inte än så riktigt svårt. Det var så det lite lugnare då, men det började, så det var nog först riktigt i det här första dagen i februari då är riktigt då ryssen började riktigt lika på hårt. För det här var nog var ju resten i det hela tiden, men det var lite lugnare. Men som sagt, det var ju då hela halva februari och 14 på kvällde som vi hotade ifrån och det var. Det var i februari som jag var dömd i hårda striden och där så. Så det här från första kompaniet som jag var i, det var ju SEO-Polnboa var ju första kompaniet.
Så under 80-tiden som vi var i sommar så stypade 26 och 40 eller 41 som var tåra och första kompaniet. Ja, jag var nog mycket från ett kompani. Nu var det just att det är leva under dödshot hela tiden mer eller mindre. Ja, no, inte vet jag. Det var så det så har nog hade inte tänkt riktigt heller. Det var bara till försök. Klar det bara så. Jo. Förstås var det omanglöst. Men inte vet jag. Jag var nog inställd på att det är bara här. Vi måste försvara oss. Jo. Nå just det är vi sommar var det väl så att Ryssel lade in en extra hård stöt för att de släpp. Ja, det var ju vad de hade så grymt i tank, sa Ryssel. Vi gjorde så råkvapen till kunnarna åt dem. Det var ju mest med dem till kassapanos som de kallade. Som han skulle försöka kasta under dem och så de sprängde och började brinna alldeles. Nu var Rysen som soldat och betedde sig alldeles arlesen. Jag tänkte nog i helden som jag nog kan säga skilten. Nu var det det och så det, nu var det rädd för sitt liv ihåg. Men det var nog så det var nog tvingat då. Och nu tryckte vi ut där i sommar. Då de kom fram på att de var nedskott så de kom fram mer och mer bara. Men de hade då bakifrån bara att de måste fortsätta. Nå, det var väl så ni måste dra er tillbaka vid sommar ja, i alla fall? Ja, det var ju nog här. Måste nog här. Det var nog. Nu som är starkare än vi ryser så här. Vi var nog tvungen till att ta oss tillbaka. Sanitärer var överhopad för vi hade så stor förluster. Både stypa och såra. Så sa jag kan börja hjälpa till jag nu. Så de var ju tacksamma över hem men inte jag ju. Förbundna såra eller nas och de sa att jag behöver inte när jag bara jag. För dem till JSB vart efter det fåna av förbundet och så. Jo, jag gjorde det så vi drog dem till JSB till första förbandsplatsen där. Och så kom jag in och sa att vi måste ha hjälp till en kors och jag ligger två sårar där. Och så ville sanitetshundar och försöka ha mig med i det. Och då vi kom ner i kors och skulle fara in så vi nog dömt där, men samtidigt så vi en russpatrull kom nära till. Så han sa nu får du springa ett hjälp på. Eller berätt för kompanichefen att vi var anfulla och ryser nu. Och så ställde de sig ner i kors och gang och vart efter de kom vi när så skutade dem. Och jag får ju då och ha ord. Och gav order och en pluton till fara emot. Men det visade sig att det var mycket där ryset. Och så vi har haft stor förlust på båda sidorna. Och så jag lämnade både finska och ryska trupperna omvartarna som var stupa. I kors var det kvar nog dem till två. Och jag hade sagt då var det det att. Att vi är tvungen till hjälp våra egna nu så då är färdigt så kommer jag då som vi skulle kunna göra någonting åt dem. Men då lite det som klarade sig svår upp till höger upp och kolla så det var ju tanks och stridsvagnar som det har farit ifrån det här patrullet. Och när det lite som var kvar kom dit så då vände det ner för att kolla rätt emot oss så började skjut väldigt och. Vi fick ju inte bort det som var stupa utan det största den tror jag nu var såra. Vi hade flera polkor som vi hade men då vi var där nära Odekors så var det en som ropade och det var en
under sessant Viman från Simito. Och sa ni får inte lämna. Och han var nog på ett sådant ställe där det ska ut så väldigt. Så vi tyckte nog att det var inte någon som hade mot i fara. Och försökte få bort pulkat då som har låg i gjutan. Till slut så då var ju inte mycket till vänta. Jag tänkte, var hans liv värt något mer än mätt? Så jag for i alla fall alltid. Men till skut, strax över Hövå så vi klarade oss därifrån. Men det kom så mycket kvistar och trädtoppar ner så jag med en hand fick jag plock i Pivei. Och han med hall i pulka. Och vi kom lyckligtvis igenom med det. Svårigheter så det hjälpte med oss ägnare som vi fick borta. Jag hade fått kulor rakt genom magen så jag lämnade så tänkte jag att det ser jag inte mer. Men döm om förvarning senare på sommaren. När vi var otiskt förlagt så då kom jag tillbaka. Och jag var så tacksam mot mig att jag kom så jag kom och frågade vad jag är. Och då såg mig så räckte ut handen och skulle tacka mig. Jag fick inte fram ett ord utan tårarna rann bara förra. Och det var likadant för mig. Och så hos ståndet så tyckte jag att sen den tillfredsställelse att man kunde hjälpa någon. Och var det annars då kamrater som har känt stupa? Och ja, no, hej det. Det är ju besvärligt. Det är nog så bara så. Han var ju aldrig van. Han var van med döna. Inte är det värde. Det är ju jämnt. Det är det. I vanliga fall så brukar jag ju bara så här. Vi spelade fotboll så att det JSB med dem bara. Fast just där i Granvik som var härifrån. Vitsjön var ju till det. I brigaden och har kört mycket. Han var i kolonn och har kört mycket stypa och såra. Så men han var borta. Han var fick med sjukdom. Så är länge sedan han har död. Nå, no, du sa att du var sanitär och... Det måste ju vara svårt att vara ett som ni ska handskas med stypade och skådskadade. Jo, jag vet inte hur jag ska ta sig till då stundom. Jag vet inte vad jag ska hylla då. Nästan fullträff så det här andra kriget och så minns vi ett tillfälle då det var svårt att vi skulle ta vara på något. Då en sko och ett ben som var högt upp ett träd så. Och resten var trasor så. Det var nog bedrövligt. Tror du att ni varit med Leis härda nog mot allt det? Nog vart man nog, men att det kom ju fram så han som har ju haft det här mardrömmarna. Så. Som vi gett oss och då var här. En tid bak ett nog kunde jag ropa i sömn. Jag hade en kamrat som gifte sig till Arsmo. Som också klarade sig. Och jag frågade en gång om du har haft några mardrömmar. Oj, du skulle veta så. En natt så var jag slog det med rys och jag slog handen så jag slog Margit i ögonen. Så hon ropade till vad jag fattade. Han sa att jag krigade med ryset. Så nu sitter jag kvar här så är livet ut. Men lite lugnare har jag nog varit att komma ifrån det. Nu vinterkriget var ju ganska intensiv. Och var det att leva under dödshot hela tiden, mer eller mindre? Ja, det var som att vi... Det var turvis så det här med idéerna och så. Förstånden så det här fast det var hårt och svårt så det här tycker man skulle gå bra. Vi säger och hade kunnat klaga att det var svårt. Och en annan gång så det var så svårt så då tyckte jag var svårt. Jag reagerade på det viset så
förstånd och så klarade jag bra att vara med fast det var hårt. Och han var en gång så, fast det inte var så hårt så var det svårt. Det var. Men det var lite av vakat så det var lite spännande i kroppen så jag klarade och det körde bra. För skulle inte ha blivit rädsla och spännande så skulle du inte klara och det körde så bra. Men det var ju, förstås inte hade vi ju tvättat oss några på som regn till Tina så jag fick ju vara rädd vad jag skulle vara till Tina då. Och vi var full och lösa hade vi ju det kors och det var det här hästkara och det hade vi allstans. Det var några svårigheter vet jag. Allihopa hade det. Vi hade ju då så vi fick bytt skjortorna och vi brukade ha hängt ut dem då var kvar till Tina då lite vart då. Jag vet nog inte hur skaka bort dem ur sot och dem dit och det var frusigt. Men just dem de högstickade röjkragarna, då fick inte dem nå. När det var ut och kör och det var kvar så då var det lång men då kom tillbaka till kors och värmar. Då kvicknade det till och började gå. Men vi hade då så många gånger så varmt i det. Så vi tog bort stickade röjor så skulle nog slippa dem till. Någon gång milda nåden till frista så på. Hur de till korsorna? Hur de såg ut enligt det? Ja, det var ju grävd ner i backat och det var ju timbra stockväggat och gjorde man kan emot förstås. Och så stockade det alltid då, det beror på hur mycket stockar de hade. Det var ju olika på dem till korsen, men som de kunde ha två, tre varv stockar. Och det här som de kunde ha var en stockvarv och några stenar och något, och det gjorde man på då. Och det hade ju lagat de blåtkaminer som vi fick eld i och det gick i de koket i surrogat som vi nog kokade och te och vin och vad. Så gick nog de kokade dem till kaminer. Nu har man grymst av en vanlig kors? Det var ju så grymt olika att det är, men vi ser nu runt 30 personer så det är. Men det finns så både större och mindre. Så berättar du om att du brukar vara på lösna post då? Vad heter det? Ja, då är väl som är svårt att förstå för en som inte vet. Men det var som där 70 graver var. Men då hade det som gick som en stilla diktörlig 70 graver som fog tid närmare. Ryser till taggtråd, så det var nära, det var ju taggtråd i milla ryseås hade de nog. Och det som kallas till lösnaposten, så det var nära taggtråd riktigt i det. Och det här, vi var inte till på dagar men på nätet, då skulle vi vara till det och lyda så och se om vi så såna ryser om. För det var ju de patruller som kom på nätet och det var samma läs som vi hade patruller på ryss sida. Men rysset hade ju åter till varu sida. Som jag väl sa åt det jag var en natt på vakt och kom det. Tre rysset och som jag, det kunde ha vi fler men tre som jag såg. Och de hade som strider så de låg och drog sig fram på strider på något vis. Och kom nog till riktigt fast i taggtrån och jag låg ju färdig och bara till skut om jag skulle fodras. Och så hade jag någon handgranat nära till hans där. Och där tänkte jag få se om de började. De hade ju så de kunde klippa på taggtrån och komma igenom där. Så jag tror nog att någon klipper sig igenom det och kom. Så då måste jag skjuta och försöka kastna handgran.
Men det har nog varit kvar på dem när lite utav försvann det. Så jag vet inte, det får tid bakom när trädar och boskar så inte vet jag inte vad det tog. Men det får nog det då så. Det var fullständigt kaos där runt JSP, bland annat den överste, och som vi tänkte nog kanske ha lite bättre reda på så i fråga ovan. Om man vet när var 9:e kompani i JR6 detta ner, så vi skulle få vara tid, för vi lämnade efter i ett och vi var bort med sår. Så skulle stämt på oss och tog handen till bältet där pistolen var och sa en desertör. Han brukar likvidera dem fortfarande. Så han sa, inte vi hängt, utan vi förklarar omständigheten. Jag sa, men jag vet inte när han kompani ger, ni får själv söka. Om inte alltsammans så var det en lastbil som man vill mena förnödenheter. Så sa kamrat, nej hör du, nu hoppar vi på lastbilen och får bort ifrån det här eländet. Så gjorde vi, och inte tänkte jag så mycket riktigt på det, utan då vi får en bättre så klappade jag hytten och jag sa åt kamrat, nu får jag inte denna länge, jag får nog söka upp kompani, för det här slutar illa för oss. Nu har hoppat ner här och så börjar vi vandra tidåt som vi nog hade en aning av kompani i skåren. Då får vi förbi ett JSP och sa jag måste nog fara och det var inte vårt utan ett annat. Se hur det är med fötter, jag bör inte ha något känsla i en fot och säkert att jag för frus eller hur det är då. Ja, de drog av med skoat där, för jag fick inte, hade inte makt i här själv, utan lämna strumpor fast i skoet och ena foten var för frusig och skavsåret var inflammerat, så det var så svält på ötre. Så de sa att det var sjukhusvistels för mig nu, så det jag fick före med. Och det var en barackliknande byggnad in vid Saima kanal där de hade froskador som låg. Och där bland annat så var det ju två bornboar som var för Sven Björk och Gunnar Bränn. När det var några dagar där så kom order från frontlinjen att finns det några som klarar sig nu till gas så ska det dit, för att de har så stor förluster och ryssarna trycker på. Så de måste få någon hjälp. Och så har ju läkaren att jag skådade min fötter, han sa inte det är bra, men kanske om jag får stor skovar och passligare än vad jag har så kan jag fara, för att inte kan ha så mycket annat än det gör det. Så jag är inte motvillig, men att jag har stor fötter och inte har lätt att få skovar. Så sa jag, ge mig permission så köper jag själv. Nå. Alltså inte så lätt på permission, men i alla fall vart jag inkallad på nytt och de sa att de får det göra som jag sa. De ger mig permission och jag får fara och köpa stövlar. Men köpt så stod och så inte klämma så att fötret var likadant. De flesta från JSP så fick fara på permission och det var inte många som de sände i linja. Och så visade jag strax efter vi hade farit därifrån, så var det en del att bombardera eller så var fienden in på, för det finns inte några papper eller uppgifter från det efteråt. Och det var likadant då som jag varit där sista tiden, det var tog oreda överallt, så sökte tre olika stationer och väntade när det skulle få lägga oss på något tåg som skulle fara bort, men barngårdarna var bombarderat. Till sist då var det en fjärde station i Lomäki som vi får på. Och därifrån så vart ju rejs och hej, men att det räckte över tre dygn förrän jag var i Bennes. Och nu kom vi till Viborg då. Då där vart vi nog inkvarterat då liksom utanför stan till Karjala förstan, tror jag heter, ja. Men då var vi nog flyttade liksom in i stan då senare, och där
hade vi nog att vi skulle lägga tankshinder på gatorna och tog i tid och lägga några tankshinder och all sorts vad vi nog hittade. Det var ju möbler som var till Hivgården bara att lägga tankshinder på gatorna och all sorts. Till och med jag var nog med att vi hade en piano som vi var ute och lagade som på gator till tankshinder. Om det nu hade någon stor betydelse i de tankshinder vet jag nog inte heller, men det var nog så tydligt. Men hur länge vi var där kan jag inte heller minna, men då kom vi åter till Vivåskarviken och det var då riktigt i början på mars. Så då det här skulle, ja, jag tror det var kanske i fjärde eller femte mars, då anfall vi där, då började det anfall på kvällen och vi får nog ganska långt fram där på natten då. Ryset såg nog så under att det var till, jag tror det var två tankar som vi fick förstört då. Men då på morgonen då började vara ljust och hade ryset sutt framme som är sitt angsare visen då, så då fick vi nog börja oss tillbaka till kommer som är sitt angsare då, att det stypade nog NATO och jag vet inte hur många som stypade, men en som var en vårdkompani som var kretschef i Pormo före kriget som hette Nyman, han var hem från Norrvars, han stypade där och det här. Det var ju många sårat där, men hur många som var sårat så vet jag inte heller. Men det var det nog så kompaniet var lite splittra kanske och genom att det där ryssa början och han fallt upp på morgonen så. Men vi var ju samlade nog då där in på dagen. Och det var det så, det var inte riktigt sammanhängande linda. Det var ju så det som vi var stigade ut lite och knappt visste vad en ryse var och vad en ögna var. Och det var lite så det. Så det är lite om varatet i. Och det var vi där i vart fred och 13 mars. Kampen vid Vivåskarviken gick in i sitt typ slutskede. Så mycket förstod vi och att tiden tills det hela skulle vara slut kunde inte mera bli lång. Troligen endast några dagar. Men hur skulle detta slut bli? Denna fråga ställde vi till varandra och i en samma stunder till oss själva. Och visst sökte vi ett svar, men det uteblev även denna gång. Det fråktes brott, det gav sig svar. Och knappast fanns det i denna stund någon person i landet som visste svaret och visste något det. Så förstod han att hålla käft, som det var bäst så. På det nya frontavsnitt fanns en underlig blandning av de mest olika förband. Och man kunde påträffa bekanta, ja, stämmer, från enheter som vi inte hade haft kontakt med på ett par månader. Men vilka befunnit sig i Karelens redan före kriget. I samma arbetsuppgifter som vi och som nu hade sänts till denna heta punkt. Jag var fram till innan det där, vid 12 mars på morgonen innan då vi hade gjort dem till hästar på kvällen till fyra hästar gjorde det då. Och tältet hade vi på sig då väget i det då. Och då på morgonen så det här då var vi så vi hade Eldnet så jag värmde då, så var ju det där snöd jag kom särskilt så jag skulle värma något i drickot med det. Men samma så då fräste jag var nog med det och så var jag fullträffade då. Och all hästar var
var det småbetar. Och då och det var det några sår, men det var det hon löpte sig tillbaka. Boström har fixat till den, har hört till allt det rion och till det nära till det, så fick den av. Inne så hade det, men det var en stor tid då. På morgonnatten var bägge sidorna livlig verksamhet, och på vår sida fick även byarna bakom linjerna sin beskärda del. Alterielden pågick ända till klockan 10:15 kvart, då den plötsligt avstannade för att småningom helt upphöra. Inom vanlig tystnad inträdde, och kort dessförinnan hade följande skriftliga order avgivits till samtliga enheter. Till bataljonskommendörerna kommer att skriva, det var en mellan 10 och 11 på 13. Fredsöverenskommelse har träffats, och denna träder i kraft klockan 11.00 den 13.3.1940. Inom de områden där motståndarnas trupper befinner sig närmare oss än 1 kilometer bör våra trupper efter klockan 11 ha förflyttat sig så långt bakåt att stipulerande 1 kilometers nås. Taktiskt synpunkter bör dock härvid beaktas. Det kommer en kilometer strax ifrån vara. Under tillbakadragen bör full stridsberedskap iakttas. Alla stupade och sårade bör transporteras. Allt material borttagas, och särskilt vapen ska bort. Efter klockan 11 får ingen skjutning av någon slags förekom. Ej heller får förstöringsarbeten utföras. På andra bataljonens kommendör vilar ansvaret för dessa bestämmelser snabbt förverkligas, och att meddelandet förses ända fram till den främsta linjen, och att punkt 6 i punkt 2 nämnda iakttagelser av deras övervakning sker på den äldsta på platsen varande officerens personliga ansvar. Jag väntar att tecken på minsta någon chalans beivras på det bestämdaste, och att trupperna hålls under strängaste kontroll. Ja, permission så var inte så länge som jag fick, men att genom att det tog så många dagar förrän jag var hem, så var jag nog över för att jag tänkte om man ska än vara hinna och stövlar fick jag köpt åt mig stor. Så får jag tillbaka då, det var likadant när jag får tillbaka. Det var bombade många där, så det tog en 3-4 dygn var jag var. Och så vi kom till Lomäki station, så stannade tåget, och det var ju rörelse vid stationen, och de viftade kläderna och de ropade rauha, rauha. Då har blivit fred, så vi jag behöver inte de här till frontlinjen, utan vi vart ju kommenderade till vara stiga åt tåget, för de skulle ha tågen enbart för evakuera då, för att genom att landa avträdelse till Ryssland så var ju civila ännu kvar som måste bort då. Jo, då på morgonen, det var ju 13 mars, då på morgonen. Där vi var då var vi var 4 stycken som for på patrull, och till ett visst ställe, det var det som de kallar flygtorn. Vi skulle till tornet, och den betar från här så var det en väg. Och det ska vi ta reda på om det är ryser som finns där det på det väg. För det visste ju att ryser skulle vara till det på det väg. Och det var som vi såg, jag tror det var 2 eller 3 tankar som vi såg. Och det hade ryser lägg upp tältet, så det var nog botar i tältet. Och det eldade så vi såg röjt ifrån tältet där och. Men då upptäckte de nog vårt, och de började skjuta på vårt. Men vi slapp ju dra oss tillbaka, så inte händerna. Vi kom nog allihop lyckligt tillbaka. Och det här, men då vi kom tillbaka då till kompaniet var det året.
Då började de tala om med det här rykten som hej ska vara fred. Och det hade vi inte hört någon som var tid. Men jag funderade inte kan det stämma i det. Och inte var jag en annan säker. Men jag började gå dem till rykten hej ska vara fred idag. Och ett visst klockslag började det sig klockan 11. Och så var det nog klockan 11 så då tystnade jag nog. Eller måste ju låda svar grönt så tyst då? Ja, det är nog rätt sant. Det var nog underligt då. Fred, då vi satt det då. Ja, inte ens annan. Satt allihop på hängd bara. Inte ord, minns jag. Där allihop tänkte på dem som hade stypat och dem de såra. Och dem till som lämnat oss sista natten. Det var ju en fruktansvärd natt för vår bataljon var den natten den tyngsta den upplevt. 88 man i stupade och sårade var de timmarnas hemska ljud. Det var mycket 88 bort. Och svittvarna till Tau förr. Som sagt, jag hade några kamrater i Tomet och råkade det här och det. Anders Ström från Ormo har, jag vet inte om vad som skräddare så jag hade honom kläder och dina då. Nu hade ju kommit här på vild och vägat och varit så många sorter där så då. Då har varit på kväll så då låg vi till den där mina finsk truppförband där de hade en gård och var bra på finska det. Då fortsätter vi då och de sa att de har nog fyrt så det är nog helt framåt i tjock i vårt. Men då mötte vi en soldat från staden då. Då sa han och vet ni, nej det var fred klockan 11 idag. Då var det 10 före. Och sa han, vet vi när vi tycker det låter inte riktigt sådana. Då blir det spågen och flyger och det skjuter och allt. Och vi sopar bort snön och stenar till det. Vi då ses ner och så. Nu var det slut med samma då klockan 11. Det var nog så underligt. Det var så tyst och märkvärdigt så var det man skulle ha fått av fällnalet riktigt. Jag tyckte det var riktigt redligt så. Men vi fortsatte och rek och så. Då kom vi till, det var en vaktstod i det när vi hade en skola och vaktade på. Och frågade vi vad det var. Det var en bekanta far från Bettby och det från Essi. Så jag sa det är nog helt framåt för det får nog. Nu råkade vi tjock i vårt idéet och i skogen och inte var allihopa där, men en stor del till det då. Det var nog rätt roligt att hon talade om barn behövde vara rädd i det och så. Ja, då allting var så långt och så tyst och det här med en tröjt och sömn och var vi så en del kunde vilja som på post eller vi måste nog vara på vakt. Då fortfarande. Så den teoserefors fick nog ana lite så det är fram i postället och skådde om när han somnade. Och jag hade nog förstås en så här, nog en del hade somnat upp på vaktället sin. Men ja, det var ju så det som man ska slappna åt och det var otroligt spännande för mig så. En spänning som ni hade levat med 105 dagar åtminstone. Jaha, jo, det var ju så. Jo. När vi började förstås vänta och skulle börja slippa hem då vi bara. Inte hade vi någon annan förstånd att nu var det en resor då. Det första var att det för oss till flytt över till gränsen och de nya gränsen hade ju kommit. Så de får ju vara med oss dit och det här. Men det var ju långt och bra nog då förstås. Men det var ett av varje. Att köra snart. Finns det som fick permissioner till innan så jag var hos husen och alltid hade lite av ett i station. All sorter som vi hade nog. Nu får ju onda för onda och så då. Och det sista då var det, men det var bra länge till innan, så var det ju då att det här, nu ska vi det här till
Vilmanstrand med Fredriksson, det är nog faran alldeles nu. Och det här, hon hade, de hade delat ut den till hästar, så jag fick en häst i det som jag skulle ta med. Och så vi får ridan då. Det var långt, långa vägen till rid, så jag gick runt till rid hela vägen, måste åka emellan. Och det är det, där lastade vi på tåget då, och det hade ju räknat nu. Nu slipper vi till Vasa. Men sen, det tog vi mest. Efter får de med oss till Åbo. Och det var vi några dag då. Det här. Och mitt i alltså det här, skulle vi till hamnen. Så får vi båten och får de med oss till Åland. Då var det ju några oroligheter dit. Det var någonting som skulle vara där. Och det här. De hade ju inte en stor krigsbot kvar. De hade ju, och det hade han ju fyrt i så. Han var inte de till mindre krigsbåtar. Och vi hamnade i den här skolan då. Hammarland i första kompaniet. Det skulle bli fest åter. Och det här, men det var ju inte riktigt funktionerna i den här. Så det var inte riktigt mycket. Vi festade sig till. Vi hade med bekymret i passupp när vi hade tobak i Mariehamn, så vi fick gant i då. Så vi skulle ha tobak och tog det innan det var med. Jag låg med och på här. Men nu var jag med, så vi drog upp några stockar i skogen. Jag hade Arne Brännbacka, hade hästen och hade gärna häst jag tog. Ja. Det fick vi vara inte vart närmare då hela den. Då vi hade vetat i 3 veckor så då började det här. Säg vi skulle slippa hem, och det började vara släppt dem en gång då, på permission tills vidare. Och det var ju min tur, och det var ganska många då därifrån som de lades i lastrymme på en lastbåt. Ner hade de lag med våtpresenningar som vi hade oss då vi kom till Åbo då. Då var det på pingstdagen. Och det var ju så grant och jag beträdde Bromma i Åbo då innan då. Och då skulle vi på tåget då lite innan då. Vi hade ju det här Sven Kankos med och han som var. Så sa vi ska ha det här första klassvagnet, sa vi. Vi ska nog vara den här. De la oss sina. När vi for tid och det var ju fina herrar till innan gjorde vagnet. Men så började jag plock Åsa Lösa och kast på. Vi hade ju en halv tid. Det var nog länge för vi hade plats i vagnen. Så vi kört med och det. Och det var, om det var där skulle vara Tammerfors eller vad ni var till. Där de bytte tåget, så då fick vi nog sämre vagnar. Nu det var ju så vi slapp ju hem då. Och då var 16 maj innan då. Så vi tog 2 månader från freden. Och där till var hem tillbaka. Vi har hört de här 4 veteranerna berätta om olika händelser från vinterkriget, och framkom också från dem alla, tror jag, att det här kriget avslutades den 13 mars 1940 klockan 11 exakt. Och kriget var på gång ända tills slutet, och till och med en på Mostupa sista dagen före. Och det här, jag kommer på en sak, alltså samma dag så, och samma klockslag så hade man en krigarbegravning, en så kallad jättebegravning i Pormo det här krigargrav. Och det var Vänergard som gravlades precis samma klockslag som fredslutet inträffade. Men det här fredslutet kom, som de brukar säga, 5 före, i sista minuten kanske. Ja, jag tror det var nästan sista sekunden, för allt material, krigsmaterial, var nog på uppehällningen. Men vi väntade ju och trodde och hoppas att någonting skulle komma västerifrån. Men det kunde ju inte hända till det här, för de hade ju lovat i olika tidpunkter. Men Finland var ju nog så utarmat och rej, så hur skulle det ha gått? Nej, det har inte hjälpt något värt om, så kanske skärpt ännu mer. Vi har kommit ett större kaotiskt läge. Men det kom i lämplig tid, både för Finland och för Ryssland egentligen. Kanske till och med nästan bättre för Ryssland. Ja, man kan nästan säga det, därför att de hade ju
Kölden, vi pratade om Kölden, ja. De här veteranerna. Och Kölden var ju Rysslands bundsförvant då det gällde just Karelska näset och Viborgska viken. Stämmer. För att det kom isen och det här kärden som var annars mjuka så var så hårt trusna så de kunde köra över den med stridsvagnar. Hur skulle jag klara sig, sa ni, att vara i flödvatten allstans? Ja, försörjningen ska bli besvärlig, ja. Och vägarna ska vara så sånt där kört. Så här var det en omöjlighet. Dessutom så fanns stora mått, en mått var ju där man stängde in ryssarna, ja. I olika lägen norr om Ladoga. Ja. Och det här lyckades Finland rensa upp undan för undan. Men det var en stor mått kvar som ska kanske falla de här sista dagarna för i fredslutet om inte Ryssland har gått med på fred. Och det betyder att de rädda åtskilliga tusentals ryssar just genom det här fredslutet. Ja, det kom lämpligt för dem. Och det var de nog säkert medveten om, kanske till och med Stalin, fast har varit styv. Ja, Stalin och Molotov ville egentligen nog avsluta kriget i det här laget. Men krigsledningen ska ju vilja fullfölja uppdraget och liksom är över era Finland. Men till all lycka klarade de inte det. För vad ska ha hänt? Jag vågar inte tänka tanken till ändarna om de skulle ha kommit in i landet. Vart skulle vi ha tagit? Ja, nu vet du vart vi skulle ha tagit, ja. Vi som var ungdomar, vi skulle ha tagit in i skogen med våra mausergevär. Och här var vi ju trimmat till den och så skulle ha uppstått en gerillakrigsföring i Finlands skogar. Och det visste också Stalin om. Det var nog medveten om att inte hade Finland uppstått tillhet. Nej, det skulle inte ha gjort det. Även om vi skulle ha måste ta ett tillfälligt fredslut så här blev vi fortsatta gerillastrider. Precis som det har hänt i många, många andra länder. Men, hur skulle jag gå i? Här finns det en kommunist. Anda bakom på olika ställen. Hur skulle det ha inverkat? Nå, ser du, Stalin förlitar sig egentligen om Molotov på det här Finlands kommunister. Att få det nu ett fredslut utan större, mera förluster, för det var nog tillräckligt stora i det här förlusten. Jo. Så ska vi nog klara av Finland på ett annat sätt genom att inifrån bryta ner landet. Ja, men inte gick det så lätt för tänkte kommunister som din mycket talar om, som väntar bara på befrielse från öster. Hur mycket var det egentligen? Vad skulle jag kunna åstadkomma? Var det beväpna? Och skulle jag kunna göra kort på oss alla som nu stod på fötter så långt vi kunde? Det var till namn mycket kommunister, ja. Nog. Men sist och slutligen så upplevde så mycket under vinterkriget och såg den här ryska mentaliteten och taktiken och allt. Så jag tror inte att det på något vis skulle ha gått Stalins ärenden sen efteråt heller. Vi skulle ha haft möjligheter till och med sen längre fram, men det gjorde ju inte. Nej, det var nog märkvärdigt att det gick inte heller, trots att de hade ryggstöd på ett helt annat sätt då. Jo, men det blev ju kostsamt för Finland och förlusterna var enorma. 25 000 man, ja. Ungefär stupa och många tiotals tusen sårades. Och vi fick ett 50 000-tal krigsinvalider. Vi måste ge bort Hang som var vår största inköpnings- och utköpningshamn. Och sen efter det så hade vi endast hamnen i Petsamo, Linahammari, som vi kunde använda oss av. Och det här vägen till Petsamo var lång och bedrövlig. Så vi var mycket utsatt läge. Finland var nog illa och statit innan, men jag undrar just om när kan svara på någon ett sätt, om jag frågar, vad skulle ha hänt om Finland skulle ha gett efter under underhandlingstiden i Moskva? Tänk om de skulle ha gett med sig och Sovjet skulle ha invaderat på Karelska näset och de skulle ha tagit i besittning alla de här holmarna och öarna i Finska viken. De skulle ha varit ensam herrar i Finska viken. Och då skulle vi också ha varit fråga om Hangö. Skulle vi ha kunnat undvika vinterkriget om de skulle ha fått det i november 1939? Ja, vi skulle ha kunnat undvika om vi inte har ställt upp och gjort motstånd. Så har vi kunnat undvika, men ödet skulle ha blivit samma som baltiska staterna. Nå, det var ungefär tid jag ville komma. Ja, det var precis så som det ska vara. Och vi får försöka så ner hur de vill. Att man ska kunna klara upp och undvika vinterkriget. Men det är nog en utopi, helt enkelt. Det är nog bara på det sättet att nu har vi otroliga förluster, eller väldiga förluster under båda krigen. Men om vi tänker nu på vinterkriget som gör aktuellt idag. Nu
förlorar ju vi egentligen här samma som de grälar om för de underhandlar. Och vi förlorar folk, stupade, förflyttade och allt vad där tillhör. Men vi har frihet kvar. Vi har vår självständighet och frihet kvar. Ja. Och här var det dyraste av alla tingen. Nu ska vi ju komma ihåg att från det här området en tiondel av hela Finlands yta måste vi bort. Och 400-450 000 människor måste vi flytta till eget land som ska ha nya boplatser. Och det var utlovat att de som var jordbrukare skulle få ny jord istället. Och vi har cirka 20 000 barn som skulle omplaceras i skolor. Och mycket var förstört, så nog var det besvärligt för Finland. Men vi hade också ärvrat mycket utav ryssarna, krigsmaterial och sånt. Så vi hade mera krigsmaterial efter freden än vad vi hade när kriget det hade du rätt i. Och det blir ju på ett och vis en liten tillgång sen i fortsättningen. Men vi behöver gå in på henne. Jag vill minnas att en general sa ungefär på det här sättet att de hade nog inte några bra bondsförvanter i väster, för de fick mer krigsmaterial och ryssen som de tog gratis än det som de skulle betala, som inte alls fick heller. Jo. Och tiden låter ju nog lite underligt, men det är fakta. Det var faktiskt på det sättet, jo. Viking Lindell, vad hade du på gång hem då före krig och före du for i militär? Vi bodde inte här då heller. Vi la med 5 kilometer till upp den höger till en skogsgård. Men då där var vi nog då och så, men på 42 i februari då fick jag första permission. Då flyttade Hutan då, vi har 2 barn då. Det är det byahem där de skolade jag ännu. Där bodde vi till 1949. Och jag var arbetade på kraftverket i det. Ja. Ja. Och så byggde vi det här på 49 det här. Och det här uthuset i och vi hade hönser och kuddor. Man måste ha hur man skulle leva ha in. Mm. Om du jämför nu båda kriget, hur tycker du att vinterkriget var speciellt jämfört med andra krig? Men se, vinterkriget var riktigt försvarskriget. Jag menar, om vi är skilt mig som var i jämt. Jag brukar råka i Stenström och brukar säga att jag var i Simmet och arbetade med mejerit. Och jag gaskade att jag var i drag. En gång var det något krig, det är det andra. Så det är vinterkriget, det var riktigt försvarskriget, sa jag. Jag har varit så röna kriget, men har bort han nu. Det var ju, och det var en annan anda. Inte jag, men jag var 22 år bara. Så jag skulle inte komma fram. Det var det sista där. Och nu var ju det samma läget nu, men det var nog det här som på 44, det var nog alldeles. Det är en ära så här. Jag vet inte. Jag rör till det. Jag vill nog mora och försvinna jake. Nå, då under vinterkrigen. Finland var väl ganska roligt förberedd så det gällde vapen? Ja. Som artilleri beträffande. Det hade ju tagit en artilleri. Det var ju slut med samma här. Det är lejpa så och så. Tattina. Samanlaisi viivuoska viitse on leite vari. Granaatkastare had po kveldi. Idi toulusti niitti granaat, no vasku he vara, ta vas liitsa tavaris liittos, kui vara vain färi, vara vaanli. Moisa trampar, infantari itos on, sku. Ma sinji väärit, iva juvi, kun varnust kuntia kaina. Mennä, ja som jag skulle minns i de vinterkrigen nog. På en annan vis än i de fortsättningskrig. Det var som med kampanda här i. Jag vet inte, i de fortsättningskriget, de for över gamla gränsen. Det var som jag skulle. Jag skulle tacka att de började fara dit i Östkarelen. Det hade vi några tid. Men vad jag inte sagt, de bestämde heller vart de skulle vara nader. Det var väl hela världsläget som jag inte har inte kan ha funderat på tog det. Ni lag ju stora del av ungdomsåret i krig.
Känns det bittert än att tillbaka äta det för så lång tid med henne? Inte jag kan säga. Jag gör inte. Förstår du vad det är långa tid som man skulle lägga till de bästa åren. Men det var ju så tid. Så inte vet jag inte. Kan jag tycka att känna mig alldeles bitter vackert eller något. Men hon trodde jag skulle vara i Finland idag om inte ni skulle försvara oss så bra. Ja, jag tror nog jag tror nog här var det ungefär så det vi säger Estland och Lettland och Litauen och dem till. Så ungefär så är nog var det för Finland då. Det är ju ändå en sak jag att det här har tyckat till lika att han skulle vill ha det skulle sätta värde på det som får vara hem nu. Till som är samma år nu som vi var. Nu får det ju bygga år och ställa till och det här till familjer och vara hem till. Så det här. Men det här, jag skulle det skulle förstå hur bra det här boka vi hade. Men jag tror det är ganska svårt att få det. Och det här. Men det skulle behöva. Nu finns det som jag har nog verkligen börjat ändra lite med det så det har kommit till att vi har gjort att det har varit så bra för oss och det här. Och första ting var det så att det har gjort att vi skulle ta för i tid heller då. Det hade ju. Men det kom nog till så han hade börjat slippa till det här baltiska vändret av Skoda. Så det började klart för dem att nu var det bra ändå att de får och tog emot. Och då, vi hade ju besök honom från Estlanden till som några veteraner där så det så sa du de skulle ta samma exempel och de skulle ta emot det och så hade kunnat klara sig till att ha dem till 50 år i varje och det som det har varit. Det samma har vi ju kommit i. Det är ju bra sak som har vi kommit med. Så vi vet att det har tagit i Finland. Det verkar som inte skulle ha varit något behagligt för opinionen då under första tiden att vi har varit ute och krig och höll det, så vi nästan kände oss stämplat att vi har gjort något på tog. Men är ju först efteråt så han är ju kom fram saker och ting som har ju varit dolt så har jag varit mer och mer uppskattad och ju längre lider med åren så desto mer har vi uppskattning och ja, på olika sätt. Men då var det märkvärdigt med Renan så första tiden så egentligen när vi skulle få ta den krig heller. Så fast vi råkas det här kamrater så var det nog sällan vi tar den krig. Men nu är det ändå. Så nu är då vi råkas vid Iran så får det sig att få ut till krig. Så det här du samlas på morgonen på valet jag det barn jag så i bordet som är längst tid så det talar de om krig. Och mittas bordet där fiskar de. Det var så det första det där djupet. Så det är på barn. Och så löser det allt jämt nu så. Veteraner sitter på det sista bordet innan då. Och det var färdigt talar om det men det är ju bättre vinterkrig, jag minns ju bättre när det var, men det här, just det här fortsättningskriget så kan du brandas med upp på dem till året på 41, 42, 43, 44, när det var. Men det här vinterkrig så minns jag bättre. Men varför var det riktigt det som inte riktigt fick tala om att det var krig? Det var nog från ryska sidan. Mm. Jo, det var nog en viss tid som inte skulle. Vad var något betyd här också, jag vet inte jag ännu denna dag, men så då var det en sak också, att vi hade ju så nu i denna då, innan det kriget, så det var något intressant att ta dem i helden. Det var omändring med allt, jag vill ju börja med någon annan, jag tänkte på någon annan krig. Så jag lämnade således, så jag var inte där som jag sen var då. Då sa han att du kom hem från Anna Kri och vad har du gjort nu, sa han.
Ja, nu har vi många sorter, sa han. Men det första arbetet jag började med till dina så var nog vid Herrefors träsliperi hette Hatin till dina. Det var då så han omvandlade till persbryderi till dina. Så det var jag nog. Det var nog en tid till det, men så började det med här. De köpte en grävmaskin här i Essi där på jordbrukare i Lantmarskrevet. Då får jag ofta köra det, så jag var 2 år körde det i Essi. Men så då fick jag flytta till stan och körde där i 20 år, grävmaskin. Det då. Vi var till flytta och 2 år och bara för det mantalsskrivas. Det ändrade om till det, så man måste flytta in då. Men vi var 2 år så flyttade vi tillbaka då. Det ställde sig så läst i det för oss då. Jag ville byta arbete då. Vi gick ju så läst, så vi en pojk som död var 6 år till det. Så det var så läst, så jag tyckte att passa till byta arbete så jag skulle ändra om något läst. Så då började jag på Soja. Och jag var resten då, sa han. Då var 9 år jag var på Soja tills pensionerad. Jag arbetade i 65 år då. Så då det här fyra pensioner nu. Nu började det vara 20 år här nu, sa han då. Så jag hade pension. Och här och nu. Nu mår jag på igen han då. Vad heter frun? Frun heter Ellen. Ellen Sandberg, var en från Bäckby. Gift när under kriget? Ja, gift oss under kriget. Och hände på första pojken under kriget. Det var nog som jag skulle inte veta roligt att få tillbaka till innan. Jag slapp ju hem då när de första pojken kom. Så det var så roligt att lämna frun och pojken och fara. Jag tyckte det var nästan tyngsta resor till jag kom tillbaka då. Man får säga det var livsfarligt ditt innan. Så det var nog inte var så roligt. Det var nog några gånger roligt att fara. Jag visste ju vad det var ungefär. Jag visste ju inte vad det var. Och det var att jag kom tid och vad som var sedd var nytta skulle få höra att jag kom tid och ålder. Då du kom ur fortsättningskriget och kom hem till Porm och tillbaka, vad började du med då? Vi började nog fortsätta med butiken. Vi bodde utan en besök. Men då, jag var på 44 här då på vintern. Då sålde vi Hagon och det här Gunnar Skog och det här systern som hette Jenny. Det köpte i lag. Och vi flyttade till Lillby på 45. Där vi har så gott som färdiga till Gunnar. Ja, då vi flyttade dit i maj. I början på maj, då öppnade vi kaféet i Lillby och hade lillbutiken som vi hade och gjorde. Ja, no. Och där vi då i Lillby ända till 74 då vi flyttade hit till Sandsund då. Vad hette frun annars? Selma. Ja. Selma Härmele hette hon. Hur många barn har ni? Ja, två pojkar. Torvald som är i Sverige som du filmade i sommars. Och då det här Runi som bovjade i samma gård. Ja. Ja, de har ju två flickor där, Runit. Och Torvald då där i Sverige, de har två flickor. Ja, men inte pojkar. När du är 90 år. Du följde 90 år. Jag följde 90 först, jag följde nu så. Så jag började vara längsan krig och det som hände förr. Men, och idag är det ju våre och grant. Men det måste ju vara grönt kallt turvis åtminstone. Det var ju hela det vinterkriget kan man säga. Det var ju så grönt kallt hela vintern. Nu hade ni nog bra med kläder och sånt. Ja. Det vet jag nog. Nu var jag förstås en annan som både fötter och fingrar och händer. Men åtminstone jag så hade inte några bekymmer med det. Körde och
stjärnorskap. För Rosemelin har han inte. Ja, nå, hur tog hon här framritt? Det var ju säkert grämt i snö då många. Det var ju nå, både stiga och gade det på vissa omsomma. Där hade vi nog stiga och så. Så vi stiga nog, men nu var jag till gav med typ bara. Mm. Och var långa marsar ibland som vi var nu. Men du skidar ännu? Ja, jag fortsätter ännu. Har du motionerat med sig genom året? Ja, jag skulle nog säga nu, det var ju sämre och sämre förstås. Men ja, tävlingstiden är nog så mångrigt. Men det har vi enat upp idrottsmannen, det vill jag inte säga. Men jag vill vara med och ta på gamla dagar så var jag med på mötet det här långloppet. På det i Botnialoppet som var från Åravaiså till Korsholmsskolorna. Det var ju mål. Ja, då det fick ju start i Vörå. Och så all det här. Höbodaloppet och Brahis femmil kallas det ju för. Men där senare tiden så ändrade de namnet till Fäbodaloppet. Och PP runt om det brukar kalla det. Ja, jag vet inte hur många jag ska vi på här. Och det här Lostensloppet, jag tror jag var 20 gånger på här. Ja. Du vet ju vad Lostens. Jo, jag vet ju vad det här. Men det är nog bra att jag har det igång. Ja. Så är det nog. Ja, så jag ska leta det fara på en lilla åktur nu idag. Och... Ja. Tack ska du ha. Ja. Jag hade som sagt för mig vad det här fyra veteranerna hade berättat om krig och de hade varit med om mycket elände och mycket med rörelse. Nu hade de levt länge efteråt och tycker att de trots allt gjorde rätt när de tog emot och kämpade emot. Och det tror jag att alla andra inser också. Nu var det inte slut för Finlands del, det kom ju också en fortsättning. Och de här närmaste åren var mycket mörka och dystra. Och positivt sa till dem att vi levde på avgrundens rand. Men för den här gången åtminstone, det här kriget, försvarskriget, så var avslutat och vi fick behålla vår självständighet även om landet var stängt.